en form av fågel som tjatar på att man ska städa. Ska du bjuda på. Och lite annat kanske. Ska vi börja med den där fågeln då? Är det du vaknar en morgon, frid och fröjd, och så går du ut i vardagsrummet och så blir du fullständigt utskälld. Nej, det låter inte så trevligt. Nej, det händer i Tomelilla, nämligen lite då och då. Det handlar om papegojan Sunes oväntade egenskap. Och det är inte bara utskällningar sådär på rikssvenska det handlar om, utan det är på skånska dessutom. Oj, oj. Det handlar då om papegojan Sune som tar hela TikTok med storm med sina verbala utbrott. Som till exempel se till att städa och städedag. Och det är Michaela Nilsson som är matte till denna papegoja och lägger ut dessa videoklipp. Den här skånska papegojan, den är dessutom musikalisk. Mm. Sjunger på skånska. Och ställer också fräcka frågor. Ska vi börja med det? Va? Hjärtat sluta slå, och nu så är vi på, vi är så på. Vilken talang, eller hur? Mm. Ja. Vi läser vidare. Han snappar upp allt. Jag sitter aldrig och försöker lära honom någonting. Det orkar jag inte med. Nu häromdagen satt han och snackade om trafiken i Kristianstad. Och en annan dag frågade han då, som vi hörde på det här inslaget, om jag haft sällskap i natt. Gud. Ja, en ständig spion hemma. Ja, och så var det här med städningen också. Vi lyssnar. Sune! Sune! Tyst! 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 Du måste vara tyst! Sune! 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 Vi kan städa imorgon! Vi kan städa imorgon! Vi kan städa imorgon! Alltså, och vilken gnällig röst också. Ja, och till det där skulle ju till och med få mig att bädda sängen, kan jag säga. Den här papegojan har levt i familjen i 20 år och sett till att det är ordning i Tomelilla. Och rent också, hemma kanske. Precis.